Idag ska vi åka på det färskaste tillskottet till Stockholms spårtrafik och lite av en infrastrukturell succé. Idag ska vi nämligen åka på tvärbanan. Tvärbanan är en snabbspårväg som invigdes år 2000. Den byggdes som en del av det så kallade Dennispaketet och första sträckningen var de 8 hållplatser som öppnade mellan Gullmarsplan och Liljeholmen. Gullmarsplan är en knutpunkt för grön linje söderort och Liljeholmen för röd linje söderort. Och den här sträckan är även idag den mest trafikerade delen av tvärbanan. 2006 öppnade även en pendeltågsstation i Årstaberg. Årsta ligger mellan Gullmars och Liljeholmen. Ett område som egentligen har funnits ganska länge men som har haft ganska dåliga kommunikationer fram tills dess att tvärbanan kom hit. Och sen dess har också det här området fått ett riktigt stort uppsving när det gäller nyproduktion av bostäder. Och det här kommer säkert också att fortsätta med tanke på att tunnelbanan kommer hit 2035. Senare, samma år faktiskt, så invigdes även förlängningen från Liljeholmen med ytterligare 5 stationer förbi Gröndal och Stora Essingen upp till Alvik med bytesmöjligheter där till grön linje och Nockebybanan. 2002 så förlängdes tvärbanan med 4 stationer ner till Hammarby Sjöstad och Sickla udde. När jag var liten, då var den här delen av stan, det var ett slumområde som kallades för Lugnets industriområde. Men det var också ett slumområde med ganska fin sjöutsikt, så det var kanske inte som en favela i Sao Paulo, men trots allt ett slumområde. Så staden beslöt att man vill göra någonting annat med den här delen av stan. Idag är Hammarby Sjöstad en ganska dyr och hipp ställe, väldigt nära stan också. Men utan tvärbanan så hade det troligen varit ganska knixigt att ta sig hit kommunalt. 2025 är det tänkt att tunnelbanan också ska rulla hit till Hammarby Sjöstad. Tycker man inte om spårtrafik, då kan man faktiskt ta färjan. Elva år senare, alltså 2013, förlängdes tvärbanan med 7 stationer vidare från Alvik via Sundbybergs centrum och pendeltåget och blå linje mot Hjulsta till Solna centrum och blå linje mot Akalla. I Sundbyberg då ville man att tvärbanan skulle gå som en spårvagn direkt i gatan. Det här ger ju en ganska mysig stadsbild för all del. Men det är samtidigt ganska klantigt eftersom nu måste ju tåget konkurrera med gående och cyklister och stanna för rödljus och andra bilar eller bussar som kommer. Sträckningen Alvik-Solna pratas ofta om som att den blev dubbelt så dyr som spårvagnar i andra länder. Och så är det säkert, men dimensioneringen av den här banan är också väl tilltagen. Det är en snabbspårväg, inte en spårvagn. Den har en egen banvall, signalsystem och den är byggd för farter upp till 80 km/h, även om signalsystemen och farten inte används fullt ut ännu. 2014 förlängdes också Solna-gränsen en sista gång fram till Solna station där jag är nu. 2025 kommer också tunnelbanan öppna, bara strax upp för backen här till vänster, station Arenastaden i Hagalund. Sista förlängningen kom 2017 när Sicklagrenen förlängdes hela vägen fram till Sickla och ansluter nu till Saltsjöbanan. När tunnelbanan byggs ut till Nacka 2025 kommer det även finnas bytesmöjligheter här till nya blåa linjen. Idag har tvärbanan kommit upp i 26 hållplatser och 19 km räls. Varje dag så reser ungefär 90 000 personer med tvärbanan. Och det är faktiskt fler än Roslagsbanan, Saltsjöbanan, Lidingöbanan, Nockebybanan och Spårväg City tillsammans. På många sätt är tvärbanan en modern succé i kollektivtrafiken. Men varför egentligen? Skulle man inte kunna köra samma sträcka med buss? Och i teorin självklart, men i praktiken troligen mycket mer långsamt. Till saken hör ju att tvärbanan går ju i sin egen banvall, vilket gör att den slipper konkurrera med bussar och bilar och annat. Och kan förbinda sådana platser som till exempel Stora Essingen där jag är nu, som ligger ute på en ö. Jämför det till exempel med Spårväg City som ju måste gå i vägen och längs hela Strandvägen och konkurrera med bussar och bilar och cyklister.
Till saken hör också att tvärbanan inte alls åker i innerstan. Den cirkulerar runt innerstan och förbinder befintliga tunnelbanelinjer, spårvägar och pendeltåg med tvärkommunikationer och kopplar samman områden som tidigare saknat spårtrafik. Det här betyder inte att tvärbanan alltid är det smidigaste sättet att komma fram. Ska man från Gullmarsplan till Liljeholmen, ja då spar man faktiskt en 6 minuter. Ska man till Alvik, då spar man ingen tid alls. Ska man från Gullmars till Solna dessutom, ja då förlorar man faktiskt en kvart jämfört med tunnelbanan. Men syftet med tvärbanan är just att hitta smidiga tvärkommunikationer. Då kapaciteten på tunnelbanan, framförallt i rusning på många ställen nått bristningsgränsen, behövs just tvärkommunikationer mycket mer än tidigare. Tvärbanan avlastar alltså tunnelbanan. Samtidigt har också mindre områden som kanske är för små för att få tunnelbana fått driftsäker tvärkommunikation. Tvärbanan kör i normalfallen med 2 vagnar om 30 meter vardera. Den kör i 50 km i timmen, även om den är byggd för upp till 80 km i timmen. Spårvidden är normal spårvidd. Depån finns sedan 2014 i Ulvsunda vid hållplats Johannes Fred. Och det finns en spårkoppling till järnvägen vid Liljeholmen och en koppling till tunnelbanan vid Gullmarsplan. Majoriteten av spåren går i egen banvall och påverkas därför minimalt av övriga trafikslag. Det finns dock sträckor i Sickla, Liljeholmen, Sundbyberg och Solna där den går i bussfilen i vägen. År 2018 så började utbyggnaden av nästa etapp av tvärbanan, den så kallade Kistagrenen. Och den ska gå härifrån norra Ulvsunda och 9 stationer norrut mot Helenelund och pendeltåget. Och det betyder också att det tåget vi ska ta nu, det blir en av de sista som avgår från den här stationen, i alla fall på ett par år. Tvärbanan kommer då knyta an till Bromma flygplats, i Rissne till blå linje mot Hjulsta, i Kista till blå linje mot Akalla och förbi Kistamässan till närliggande Helenelund och pendeltåget. 2021 beräknas de första 5 hållplatserna vara i drift upp till Stora Ursvik och 2 år senare, 2023, ytterligare 4 hållplatser upp till Helenelund. År 2017 så togs det beslut i landstinget om att bygga en sydlig variant av tvärbanan, om en fristående från den befintliga tvärbanan. Det här skulle börja byggas vid pendeltåget i Älvsjö, gå vidare till Fruängen här och anslutning till röd linje, gå vidare ner mot Skärholmen, Masmo och sen svänga in mot Flemingsberg och pendeltåget. Det här skulle i så fall börja byggas 2026 och stå klart 2034. Men nu verkar det också finnas ett visst politiskt intresse att starta den här byggnaden även tidigare så. Den här sträckningen är 17 kilometer och beräknas ha 16 hållplatser. Namnen på hållplatserna är nog inte riktigt beslutade än, men det här är vad som hittills har framkommit. Kostnaden för den här banan är beräknad till 4,2 miljarder, där Huddinge kommun går in med 800 miljoner, vilket de beräknar få tillbaka när de säljer mark för att upplåta för nyproduktion av bostäder. Som en del av Sverigeförhandlingen 2017 ska också landstinget och staten bidra. Det finns även planer på att koppla ihop Spårväg Syd med tvärbanan. I så fall ska man förlänga den från Älvsjö upp till Gullmarsplan. Till saken hör ju att stationerna Globen och Enskede-gård, där jag är nu, här har vi förresten Spindelmannen i taket, de ska ju lägga ner när den nya tunnelbanan invigs. Och i så fall så har man redan 2 stationer och spår dessutom. Och i så fall handlar det om 4 kilometer spår ner till Älvsjö. I så fall skulle man koppla ihop röd linje i Fruängen och pendeltåget i Älvsjö med grön linje vid Gullmarsplan och Tele2 Arena utan att behöva åka genom innerstan.
Ja, som ni hör, jag tycker mycket om tvärbanan. Och saken är ju den att den löser ju faktiskt infrastrukturella problem. Den kopplar samman områden som inte riktigt kvalificerar för tunnelbanan. Den minskar trängseln på tunnelbanan. Den är billigare att bygga än tunnelbanan. Och den kortar också restider mellan olika förorter. Varför expanderar vi inte tvärbanan ännu mer? Låt oss binda samman Västerort från Rissne ner till Spånga och pendeltåget ner till Grönlinje och Vällingby. Gör samma sak i Söderort. Bygg samman Älvsjö med de gröna linjerna i syd, så Bandhagen, Hökarängen, Skarpnäck, Sköndal och så vidare. Och samma sak på de röda linjerna i norrort. Bygg vidare från Solna station till Bergshamra, till universitetet Lappkärrsberget, ner till Ropsten och ner till Frihamnen. Varför inte? Med 0 nej-sägare och obegränsat med pengar så kan man naturligtvis låta fantasin skena. Men borde vi inte bygga de här 4 kilometerna, bygga ihop spårväg syd och tvärbanan? Borde vi inte binda samman förorterna i väst och i syd och i norr? Kommentera gärna och skriv vilka sträckningar du tror skulle kunna minska trycket på tunnelbanan. Som vanligt så hjälper ni mig väldigt mycket om ni delar den här videon på sociala medier. I nästa video, då ska vi åka med en av världens första elektrifierade spårvägar för persontrafik. Mer än så säger jag inte. Men jag räknar med att titta då. Vi ses!